om två tonårspojkars drömmar, tankar och om deras syn på de vuxnas värld och hemligheter. Ja, om det handlar den artistiska filmen Kniven i Karlavagnen. Här i Kanal 1 klockan 20 ikväll. Börja då, Benny. Börja då. Va? Om jag verkligen vill att du ska läsa vad som står på lappen. Ja, men det är väl klart att jag verkligen vill. Vi kom ju överens om att du skulle läsa först på husdjurens och leksaksdjurens hemliga och väldigt tysta språk. Och sen skulle jag läsa på mitt språk. Läs nu. Ja, jag vill verkligen att du ska läsa. Benny, men vad är det här, Benny? Hej min allra sötaste lilla tuffsig snuttgullig gullsig. Det här är ju mina kärleksbrev. Du kan inte läsa upp mina kärleksbrev i tv. Va? Busa! Hur barnslig får man vara egentligen? Benny, du är så barnslig så dig borde man... Man skulle sätta in dig i ett växthus så att du äntligen växer upp och blir stor någon gång. Det borde man. Jo, tänk för att jag händelsevis känner några som har ett växthus. Svamparna som Rotnisse bor hos, de har ett växthus. Rotnisse, det kommer väl ihåg. Rotnisse, det är ju den där lilla roten som har blivit hemlös när människorna börjat hugga ner träden i hans skog. Och så har han vimsat omkring i skogen där och så har svamparna tagit hand om honom. Och de svamparna har faktiskt ett växthus. Jo, titta då. Titta här, nu kommer det snart här, deras växthus. Titta.